Heter vid Basterd. Och den låten heter Bake a Cake, kommer på CD snart, eller vinyl för er andra. Nästa låt heter Freedom. You don't turn down this room. I really need it all.
driving away. I can't hear what you say, but freedom. Nästa låt i alla fall. Ursäkta? Ja. Lägg låten! Nej, nästan! Snart kommer den. Men först, min vän, så är det Kiss. Black Diamond är den här låten. Ni får gärna ta upp era tändare och hänga med på introt. Ja. Precis. The lighter. Här kan man igång. Ta en gång. Nej, men de tar... Skitsamma, kör man.
Okej, den här låten är om den bästa drycken i världen. Kan jag få gissningar? Vilken är den bästa drycken i världen? You got it, man. Yeah. Det är kaffe i alla fall. Svart kaffe. Ingen mjölk, ingen socker. Jag sjunger det låten faktiskt. Ingen mjölk. I want no sugar, I like it.
heter So Tired. Heter den här låten. Den är crazy. Thank you.
Emil Karlsson, är du kvar? Ja, tjena. Det här är i alla fall den nya seglåten. Den är ungefär lika seg. Vi har gjort det till dig. Du som är där ute i mörkret. Marka. Kör det. Ses jag still där så de får det. Ja, det är det. Man ser några ögon blinka till. Det är mysigt. Fan då. Det är lätt. Nej, men låten. Tja, du! Yeah.
Okej, nästa låt, mina vänner, är lite mer funky song. Den heter The Funky Song. Nej, den heter inte. Den heter Good Times Spent. Det handlar om att det är kul att leva. Så handlar det, den handlar det. Do it! Just turn it.
för den och tack för er och tack för oss. Och vi heter som sagt Basterd. Ja, just det. Det här är ju en trash-spelning som det precis kallas. Vi är inget trash-band, vi är ju ett någonting i alla fall. Nej, den här låten ska vi spela bara för att liksom ni andra band ska typ komma igång, för det är en jävligt snabb låt. Så nu är det fan dags att kom fram för helvete. Hallå, kom fram nu! Hallå, kom fram! Inte bara Emil, kom fram. Alltså det är så jävla tragiskt här. Jag vet inte ens om det sitter folk där borta. Det är så jävla mörkt. Det är helt tomt. Men visst, vi kör i alla fall en snabb låt. Du får hoppa omkring här som är tokig. Allihop kommer an och så kör vi den snabba låten. Du, bara för att du har först fram så får du äran att räkna in till låten. Räkna 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så, fort som fan gör det. Är du beredd? Det får du höra. Nej. 1, 2, 3, 4. Försäkert. Är det kast? 1, 2, 3, 4. Nej, det var nästan. Nej, fuck it, jag gör det. Eller får du göra det? 1, 2, 3, 4! Ja men skitsamma, vi kör då! 1, 2, 3, 4! Nej, vänta, vänta! 3, 2, 1! 1, 2, 3, 4! Den heter Carry Around the Gun. Men även seglåten. Jävlar om drakar och vapen. Jag vet inte vad det är. Men det är drakar. Fast det är inte drakar, det är det som är grejen. Yeah.
destruction. When it's all in Jesus' turning, all the changing, never seen it out of fire. All of that. Sandström på gitarr. Och Stoffe. Vad var det du hette efternamn? Lindgren, jag skojar. Stoffe Lindgren på bas. Och så min vapendragare. Min jag heter Filip, det är min Fredrik. Min skitsamma. Är det Linus för övrigt? Trummis. Okej. Okay, jag heter Oskar. Tack. Skitsamma. Nästa låt, alla fall sista låten, och det heter Spread Your Love. Check it. Okay, let's do it. We'll be right back.
bara på gitarr.
Jag är lite så. Jag är en av de bästa. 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 Jag är en av de
kidding me. Thank you.
Säg någon där borta.